Vi försöker på nytt tillbaka. Klar. En. Två. Kör. Då kommer vi att gå med ponnylöpet. En tomtebuff Fredrik löste bäst, följt av två tolängars Monami. Så har vi en bit ner tre Munti, så kommer det där bak tomtebo Isabel, tomtebo Turbin. Men där är en tomtebo Fredrik som drar fälten och in på den första svängen. Nummer en tomtebo Fredrik föran två längas Monami. Så har vi Munti, tomtebo Isabel. Därefter följer nummer fem tomtebo Turbin. Så finner vi LGS Alfa Romeo. Bak där nummer sju Massetti. Sammen med nummer åtta Isolon Alasses och Nybjörkstad Eddie. Nummer 1, tomtebo Fredrik. To längas Monami har galopperat. Tre Munti är den som tar upp jakten. Ned igen är nummer 2, to längas Monami. Där bak så håller de följe tomtebo Isabel, tomtebo Turbin. Så börjar de närma sig kanske lite där bak. 6, LGS Alfa Romeo får sällskap av Suma, Setti, 80, Slunna, Lasse. Så Nybjörkstad Eddie som också har fått upp dampen och helt uppe bak disse. Kommer här nu in på den andra svingen med nummer 1 tomtebo Fredrik. Det är tre Munti som är närmast. Så följer tomtebo Isabel därefter tomtebo Turbin. När de kommer från längste tillägg Massetti, Isolon, Alassa och Björkstad, Eddie. Fortsatt nummer 1 tomtebo Fredrik. En tomtebo Fredrik, det är nummer 3 Munti fortsatt som är närmast. När de kommer fram nu och passerar så har de en runde till mål. Där bak finner vi tomtebo Isabel, tomtebo Turbin, så kommer syv Massetti, Isolon, Alasse. De kommer nu från de längste tilläggene. I det vi har en runde igen nu med nummer 1 tomtebo Fredrik. En tomtebo Fredrik som har någon längder till nummer 3 Munti. Ytterst kommer galoppera lika gott Nybjörkstad Eddie. Syv Massetti är då bästa av disse. Så fyra tomtebo Isabel och nummer 8 Isolon, Alasse. Påsatt galopp på Nybjörkstad Eddie som hade fin fart. Så är den också ned igen. Kommer här med nummer 1 tomtebo Fredrik. En tomtebo Fredrik nu ut på den sista sidan. 7 Massetti är gott gående. 8 Isolon Alasse också fint med där. Sammen med tomtebo Isabel så kommer Nybjörkstad Eddie tillbaka. De hämtar de nå Massetti och Isolon Alasse nå som är i färd med att hämta en tomtebo Fredrik. Bakför kommer Nybjörkstad Eddie tillbaka till sin galopp med där nå nummer 7 Massetti. 7 Massetti nå in på den sista svingen. 8 Isolon Alasse är den som följer närmast. Så kommer Nybjörkstad Eddie tillbaka efter sin galopp och prövar att närma sig de två där föran. Och det är 8 Isolon Alasse nå som går till angrepp på ledande 7 Massetti nå runt den sista svingen.
9 Björkstad Eddie är uppe som tredje. Vi kommer här vid utgången av den sista svingen, så rättar vi ut i upplöpen med nummer 7 Massetti. 8 Iselona Lasse på utsidan. Vi har bara bak 9 Björkstad Eddie. 8 Iselona Lasse sida om sida med 7 Massetti som gör upp där föran, och 8 Iselon Alasse, 7 Massetti. De kämpar här den sista biten sida om sida. Här kommer de, Massetti, Iselon Alasse, Iselon Alasse eller Massetti. Det står och väger den sista biten hod och hals med nummer 8 Iselon Alasse som har det lilla nödvändiga föran. 8 Iselon Alasse föran 7 Massetti, 9 Björkstad Eddie. När det gäller dagens första löp så beräknar vi defilering om 5 minuter. 5 minuter till defilering dagens första löp, och startvagn prövar den utgå. Så ska vi ha vinnaren in på ceremoni plats, 8 Iselon Alasse och Amanda Miljeteg Hägglund som tog sig av dagens ponnylöp. Vi beräknar defilering av första löp om cirka 3 minuter. Vi blev lite försinket, grundet dagens ponnylöp är lite försinket. Men så har vi vinnaren av ponnylöpet ute i äresrunde. Vi gratulerar. Det första löpet V65 är ett delingslöp på varmblods. Det är 2100 meter ut.